Varmt välkommen tillbaka, Aktiedagen. Vi ska prata diabetes, men digital diabetesvård för att vara exakt. Jag frågade Erik Lester här. Stämmer att marknaden för diabetesvård växer med 6% per år? Då sa han nej, nej, mycket mer. Om detta och mycket annat får vi höra nu. Varmt välkommen, Erik Lissner på Brighter. Tack ska du ha. Hej, jag heter Erik Lissner och jag är interim vd på Brighter AB. Vi är ett bolag som verkar inom medicinteknik och vi har en strävan efter att bli ledande för mobil data och sen data inom sjukvård och hälsovård. Om vi tittar på bolaget så har vi just nu genomgått en nyemission i januari månad där vi tog in 100 miljoner svenska kronor. Vi har dessutom två stycken optionsprogram som hänger på den här emissionen som ska ge bolaget 126,7 miljoner kronor och 75 miljoner kronor under perioden i juni 2022 och juni 2023. Vi är ett bolag som grundades 2007 här i Stockholm. Vi noterades på First North 2014 redan. Vi har idag 70 stycken medarbetare, teammedlemmar som vi kallar det för. Och vi har 4 stycken kontor. Här i Stockholm, huvudkontoret, i Jakarta, Indonesien, i Dubai, i Förenade Arabemiraten och sen i New York i USA. Längst ner här så ser ni Nectarine Health som är ett av våra dotterbolag. Nectarine Health, bara för att prata lite kort om det. De har utvecklat en teknologi för att öka tryggheten i hemmet. Det man gör med AI det är att detektera fall egentligen. Alltså se när någon ramlar i hemmet eller möjlighet att skicka ett larm. Eller även se beteendeförändring i rörelsemönstret i hemmet för att se om hur välmåendet är hos den här personen. Det man har ett litet armband, en diskret armband på handleden med en sensor. Och så har man noder som man sätter in i kontakten i hemmet som skickar den här datan då. Det här är framförallt mycket fokus på USA och man har varit ganska framgångsrik 2021 i USA där man bland annat gjorde en slutanvända utvärdering av det här som var en proof of concept för att få medicinsk ersättning, alltså en form av reimbursement där. Nectarine Health har även gjort sin första kommersiella affär med en betalningsmetod som är alltså abonnemangsförfarande när man betalar på månadsbasis för den här tjänsten. Jag ska se om jag ville säga någonting mer om den här sliden just. Det tror jag inte. Nej, jag tycker det räcker. Jag kommer idag fokusera framför allt på Brighter och på diabetes då. Och den stora utmaningen är egentligen det är just den här ökningen av diabetes, förekomsten av diabetes i världen. Det är kostnaderna medför och sen även den kostnaden som är komplikationer på grund av att man inte följer sin behandlingsstrategi. Du pratar om 6%. Jag kan inte ge en exakt siffra eftersom man kan mäta på så otroligt många olika sätt. Men om vi tittar på det här så säger man år 2045 så kommer det vara 783 miljoner människor i världen som lever med diabetes. Idag så ligger vi på 537, alltså vi har en ökning med 250 miljoner människor. Det är alltså 3 gånger Tysklands befolkning som man räknar med som kommer ha diabetes år 2045. Det här är dessutom de som är diagnostiserade diabetiker. Vi har jättestora mörkertal vad avser prediabetes och även folk som lever med diabetes men inte är medvetna om det här. Det finns siffror som säger att det är 25% av det här och det finns större siffror och lägre siffror. Tittar vi på kostnaden så 7638 miljarder svenska kronor. Jag ville ha det här inte engelska siffror, svenska siffror. 7638 miljarder. Räkna med att det här kostar. Det är 6 gånger svenska statsbudgeten på ett år. Det är alltså enorma siffror. Så då säger man så här, det är jättekostsam. Den stora delen av det här är faktiskt komplikationssjukdomarna på grund av att man inte följer behandlingsstrategierna tillräckligt bra. Så det är endast 8% av kostnaden som avser behandlingen av diabetes. Det vill säga medicinering, labbtester, blodsockertester, insulin, läkarbesök.
92% av kostnaden är komplikationssjukdomar. Det är komplikationssjukdomar som är hjärtstopp, hjärtsvikt, det är stroke, mikrovaskulära blödningar. Det är alltså otroligt plågsamma eller allvarliga sjukdomar för individen som råkar ut och kostsamma för samhället. Och det är här som är den stora utmaningen. Och jag läste en pressrelease här om veckan som från ett av våra länder som ett av våra målmarknader där man försöker nu prata om att det här inte är en epidemi längre utan det är faktiskt en pandemi det här med diabetes. Det är så pass allvarligt det är. Om vi tittar då, så när jag åker runt i världen för att prata om diabetes så handlar det ju mycket om att bygga relationer med viktiga personer inom sjukvården. Det är alltså sjuksköterskor, det är läkare, det är inköpsavdelningar, det är politiker, det är olika partners i de här sammanhangen. När jag är ute och pratar, och nu är det här bilden mest från Mellanösternregionen faktiskt, men det här är samma upprepelse när vi pratar i länder som Indonesien och sådär. När man pratar så här, vad är det som är den stora utmaningen? Så säger samtliga de här läkarna och sjuksköterskorna att den stora utmaningen är följsamhet. Att få compliance, eller adherence som de kallar det för då. Att följa behandlingsplanen. Diabetes är en sjukdom som är, den är progressiv, den ökar över tiden. Så i början så är det med att jag har lite problem och sen börjar medicinering med tabletter och sen kanske det blir insulin, sen blir jag insulinberoende och så vidare. Så den ökar ju den här sjukdomen. Och det är det som gör det svårt. För ja, jag kanske är lite trött eller jag behöver gå och kissa lite mer. Och man tycker inte det är inte så jobbigt. Men tar man inte hand om det här så kliver man in i sjukdomsförloppet. Och det kan gå ganska snabbt om man inte sköter sig. När jag vidare pratade då med de här med just det här med utmaningen och följsamhet vad man ska göra åt det här, då får jag alltid höra de här studierna som tas upp och så säger folk som har kroniska sjukdomar så det är färre än 50% som följer sin behandlingsplan. Och det är för effekten är inte här och nu. Klart har vi diabetes typ 1 där jag är insulinberoende, det har kommit ganska långt. Då måste jag göra det för annars får jag jätteproblem. Men jag eskalerar snabbt in i den här sjukdomsbilden tyvärr. Och det ger mig komplikationer i vardagen så småningom. Det de säger för att åtgärda det här så behöver vi tänka om inom sjukvården. Vi måste prata mycket mer om prevention. 25% säger man är odiagnostiserade eller prediabetiker i den här. Man måste vara snabbare på att fånga upp de här människorna. För det är lättare att reversera det här tillståndet. Har man diabetes så har man diabetes. Är man prediabetes så kan man reversera det här tillståndet. För det är ganska mycket alltså det är en livsstilssjukdom. Det betyder att det har med kost att göra, emotion att göra. Och jag tror att vi alla rör oss mindre och vi äter sämre. Och därför vi har de här eskalerande problemen. Så man pratar mycket om prevention. Man pratar om beteendeförändring. Och då har det traditionellt varit så att ja, om bara människorna som lever med diabetes skulle vara medvetna om vilken fara det är. Så vi behöver förändra deras beteende. Nu börjar man prata om vad behöver vi i sjukvården ändra i vårat beteende för att nå ut till patienter. Så det handlar mycket mer hur kan vi skräddarsy en behandlingsplan som passar individen snarare att säga att du måste äta bättre och du måste träna mer. För det är lite schematiskt så man har hanterat det här inom vården. Digitalisering, jättehet uppe och det är ganska mycket också med covid att göra. Att covid har ju gjort att den har ju tagit en gigantisk språng. Alltså man har släppt ut anden och flaskan med digitaliseringen. Eftersom det var ett sätt att kunna faktiskt möta patienter utan att ta in dem på sjukhuset. Att ha virtuella möten, ha telefonmöten, ha uppföljningar via e-mail. Och acceptansen har ökat. Sjukvården har ju också lärt sig att det här är ett sätt som effektiviserar vården. Vi behöver inte träffa alla patienter hela tiden. Så det här är någonting som ligger kvar. Och många av de här länderna i Mellanöstern, Sydostasien, som dessutom har en underbemanning i resurser i form av läkare och sjukvårdspersonal, så är det här som en möjlighet faktiskt att göra ett språng in, liksom att använda de digitala verktygen för att kunna ge vård till fler och på ett effektivare sätt. Sedan pratar man om monitorering. Har man diabetes och är ute och träffa
så träffar man sitt sjukvårdspersonal eller sitt diabetesteam kanske 2 eller 3 gånger per år. Men diabetes pågår ju hela tiden. Så det betyder att vi träffar inte vårdpersonalen 3 till 4 månader. Och sen träffas vi igen. Så hur kan vi monitorera det här för att se att vi går över och justerar till någonting i den här individens, diabetiken, människans liv för att det ska bli bättre, behöva mer utbildning, följa sina behandlingsplaner, kan vi titta på den här datan? Så det är de här sakerna som diskuteras extremt mycket när vi är ute. Det är den datan som är intressant. Och det är det vi försöker åtgärda. Och vi tror att med vår lösning så kan vi bidra med det här. Vi har alltså utvecklat en blodsockermätare. Eller egentligen har vi utvecklat något som vi kallar för Actis Diabetes Management as a Service. För blodsockermätaren i sig är lite oväsentlig, utan det är helheten. I den här så har vi en blodprovstagare, vi har en blodsockermätare, vi har ett insulinsystem, det vill säga man kan spruta insulin i den här. Det finns redan, utan vi har kombinerat ihop det i en utrustning. Och sen har vi en display här, det vill säga när jag tar mina proven så sparas all data automatiskt. Den tidsstämplas, sen synkroniseras den genom en mobilenhet som sitter här. Så du går inte via den här till min mobil, utan du går härifrån direkt upp i molnet, cloudet, och sparas där uppe. Sedan har jag möjlighet att öppna upp min aktist. Jag kan även i den här säga, är det här prov som jag tagit före maten eller efter maten, före träning, efter träning, eller vad jag kan programmera en del värden här. Sen kan jag öppna upp min app. Och då har jag datan i den, så jag behöver inte fundera på hur får de här två fungera, det är automatiskt. I den här kan jag ställa in olika larm, vilka målvärden jag vill ha, vad är bra range för mig, när är det bra, när är det dåligt. Jag kan ställa in vad jag har haft för typ av kost, hur mitt humör, vad jag har tränat, har jag tränat intensivt och kort eller har jag lågintensivt och länge. Det är enkla datapunkter som samlas in, tidsstämplas. Och läggs tillbaka upp i molnet. Sen har jag som användare möjligheten att ta den här datan och vidarebefordra den. Det är jag som patient eller som användare som äger datan. Jag har möjlighet att vidarebefordra den här till kanske en anhörig. Min mor skulle säkert skicka den till mig så att jag kan titta på det här. Men även möjlighet att skicka den vidare till sjukvårdspersonalen, till mitt diabetesteam. Där de då får en rapport som ger dem precis de här datapunkterna och det ser ut på det här sättet. Och det är det här som är det intressanta. Det är den här datan, och inte ens datan, utan det är insikterna som både diabetikerna kan dra av det här och anhörig eller sjukvårdspersonalen att kunna gå in. Så det är insikterna att kunna se så här, hur ser den här kurvan ut? Vad har hänt? Följer man det man har gjort? Hur har måltiderna sett ut? Varför har insulin eller blodsockervärdet skjutit i höjden? Eller varför har det varit lågt här? Diabetes är en komplicerad sjukdom på det sättet. Det måste justera hela tiden. Det är inte så att ta en tablett en gång om dagen som är färdigt. Det har med livsstil att göra. Det har med mat att göra. Det har med motion att göra. Så för patienten eller för personen med diabetik, diabetes är det ett sätt att lära sig vad är bra för mig, vad är dåligt för mig och hur ska jag planera. Jag vet om att jag ska göra det här, då kanske jag behöver äta lite mer nu för att få lite mer blodsocker eller i de här bitarna. Så det är datan eller datainsikterna som hjälper även sjukvården då att kunna ha bättre dialog med patienten för att kunna anpassa behandlings strategier egentligen. Så det blir alltså individ eller personlig behandlingsstrategi som man tar fram i den här. Det här är en bild liksom, så vi brukar prata om att vi stänger loopen. Det vill säga att vi har patienten då längst till vänster för er om ni tittar framifrån. Patienten som har sin aktist, hon tar sina prover. Den lagras i molnet via det här via mobil uppkopplingen i den här. Har möjlighet att ta tillbaka den till sig själv för att se liksom hur ser min data ut? Vad fungerar inte? Sedan äger hon som sagt datan. Det är patienten som bestämmer vem som ska få tillgång till den här datan. Har möjlighet att skicka den då exempelvis till sjukvården som får den här rapporten, kan titta på den här och kan då göra beslut så här att ja, det här ser bra ut eller nej, här behöver vi förändra behandlingsstrategin eller den här patienten behöver vi ta in, för det här ser inte alls bra ut.
Eller också så här, ja, vi får inte rapport om den här personen. Vad är det som händer? Då kanske vi behöver ta in den här personen till vården. För att sätta ut en sån här produkt på marknaden, så vi är som sagt ett medicintekniskt bolag. Och det är viktigt att våra produkter håller den kvaliteten som krävs för en patient för att kunna använda det medicintekniskt produkt. Så både våran device längst till vänster för ESET, som jag håller här i handen, plus våran app då är medicintekniska produkter. Även hela den här mjukvarudelen i bakgrunden som man kallar för backend är också en medicinteknisk produkt eller klassificerad som en medicinteknisk produkt. Vilket då betyder att man måste inte bara säkerställa att det är hög kvalitet på produkten, utan hur man har tagit fram produkten, vad man har tagit för beslut på vägen i den här och vad är det som varför man har bestämt att göra det här. Det är otroligt mycket dokumentation i den här. Sedan har vi då, i och med att det är en mobilenhet, så är det, handlar om connectivity som man säger, där det handlar om att ha regulatoriska tillstånd för att få sända i de här mobilnäten, data roaming. Alltså det handlar om säkerhet, det är om kryptering i det här, det handlar om datasekretess. Och där behöver vi söka tillstånd då för varje land. Och de här processerna är ganska nytt för många. Så många länder har inte de här processerna riktigt på plats, men behöver titta på det här. Och det har varit en hel del utmaningar. Men vi har börjat hitta i den här djungeln, ska man säga. Eller länderna har börjat hitta den djungeln själv också nu. För de vet att de måste underlätta det här, för det här är framtiden. Om vi tittar vilka marknader väljer, bara en snabb bild. Så är våra huvudmarknader idag, det är Afrika, det är Mellanöstern och det är Sydostasien. Och det har framförallt att göra med det så enorm tillväxt, det låter nästan fel att säga tillväxt, ökning i diabetes i de här områdena. Dels högt förekomst och att det är en otrolig ökning då i de här områdena. Titta var vi är nu. Vi har Sverige som hemmamarknad. Sverige och UK är framförallt till för att validera våra produkter, att samla in klinisk evidens. Vi har haft studier i Sverige, användarstudier i Västsverige som visar på användarvänligheten. Vi startar just nu upp en studie i UK som där vi påbörjar rekryteringen nu. Studien ska rekrytera i 3 månader. Sen i 6 månader pågår studien. Som 9 månader har vi resultaten från den. Det här är väldigt viktigt när vi kommer in i sjukvårdssystemen för att få de här sjukhusen att rekommendera våra produkter, att jobba med våra produkter. Afrika har vi gjort lite mindre. Det är ett intressant land. Just nu fokuserar vi dock på Mellanöstern och Sydostasien. I Mellanöstern så är vi mycket, mycket nära nu att lansera i Qatar. Jag skulle säga att vi är snubblande nära där. Därefter kommer vi gå vidare i UAE och sen kommer vi jobba parallellt i UAE och Sydostasien för att lansera våra produkter. Om man tittar generellt liksom hur det går till väga, då den generella bilden är liksom att när vi väljer en marknad så tittar vi framför allt då på diabetesprevalensen. Hur mycket diabetiker finns det? Hur mycket tillväxt är det? Eller hur mycket ökning är det? Vad har man för nationella hälsoinitiativ här? Hur ser sjukvårdssystemet ut? Det vill säga, så här, hur blir de här sakerna betalda? Är det en reimbursement? Är det private insurance company? Det är ganska komplexa marknader och bilder man måste titta på. Och sen de regulatoriska kraven som ställs i de specifika länderna. När vi då har valt ut det så går vi in och väljer, letar efter distributörer, agenter, distributörer som har en kunskap i det här området och som har det här kontaktnätet in i landet, in i sjukvårdssystemet och in i hälsovårdssystemet och ministerierna och så vidare. Samtidigt jobbar vi med sjukvården för att bygga upp relationer med viktiga läkare och diabetesteam, sjuksköterskor i den här. Under vägen bygger vi upp då den lokala marknadsstrategin. Liksom hur ska vi sälja den här? Hur ska vi ta hand om det? Hur sparar vi datan? På vilket sätt gör vi de här sakerna? Hela godkännandeprocessen. Vi behöver oftast gå in och om godkännandeprocess för varje land. Den regulatoriska godkännande. Plus hela den här mobility, alltså mobile connectivity godkännande. Vi tar sjukvården. Vi bygger centers of excellence. Vi tror på att
hitta de center som säger det här är spännande, det här är verkligen någonting som förändrar diabetesvården. Vi vill börja jobba med den här, vi vill jobba med data och insikter och där er utrustning tillhandahåller den datan som vi behöver i det här. Sen gör vi anpassningar, språkanpassningar. Vissa länder springer från vänster till höger, andra från höger till vänster. När vi har gjort allt det här klart, då har vi lansering. Och lansering är en box här. Egentligen ska jag säga att det är en prick i det hela. Och när lanseringen sker, därefter kommer expansionen. Vi fortsätter att bygga Centers of Excellence. Och det viktiga här för oss är att om man tar länder som Qatar, så kan man säga att de cirkus, det är alltid svårt, har 80 center som jobbar med diabetes i större kvantitet, alltså ett större antal patienter i den här. Och det är viktigt för oss att få så många av de här centren att börja använda vår produkt. Och det är det vår Center of Excellence-strategi är då. Så hade jag bara snabbt visat vad vi är. Qatar snubblande nära. Tittar vi UAE så har vi haft utmaningar med data roamingen framför allt. Alltså att få sända i deras mobilnät. Det ser ut, man har tagit lokala nationella initiativ att påskynda den här processen. Så det här går mycket bra framåt för oss. Vi räknar med att inom snar framtid kunna komma tillbaka och berätta mer. Sydostasien är det en registreringsprocess som kvarstår. Se enklare ut än i Förenta Arabemiraterna. Samtidigt i Sydostasien så påbörjar vi en stor studie som vi har fått undantag för att kunna redan använda våra produkter då, med ett av de stora universitetssjukhusen i Västjava och två tillhörande sjukhus i den här. Och räknar komma igång. Rekryteringen har redan påbörjat här med patienter. Räknar komma igång med studier under kvartal 2. Och sen varför lanserar det våra produkter? Jag ser att du står och vill hoppa upp här. Så. Stress. Så, det är våra produkter. Och egentligen, varför ska man investera i det här? Som jag sa tidigare, att det här är en enorm kostnad. Det här är en pandemi som är på väg att rulla upp. Man behöver från sjukvårdssidan så behöver man titta hur ska vi jobba med det här för att effektivisera vården och hur kan vi ge fler vård och på ett effektivare sätt och hur möter vi rätt patient. Det är det som är viktiga frågorna. Sen har vi IP-portfölj med patent både godkända och vi ligger i nya ansökningar. Vi pratar om medarbetare. Det är otroligt engagerade medarbetare som brinner för medicinteknik. Och medicinteknik det är... Det är lite nödigt nästan, för det är ganska mycket detaljer i det här. För det går inte bara att säga men vi bygger en hemsida och sen bygger vi någon programvara och sen skickar vi ut den. Det är komplext att göra det här. Så det är... Så. Och sen har vi då våra partners då, där vi både jobbar med Ericsson och Kassa liksom på mobilconnectivity-sidan, men även då med hälsoministeriet. Jag tror det gick ut precis nu innan det här ett pressmeddelande där vi har skrivit under ett memorandum of understanding med EHS som är Emirates Health Services där man nu vill starta upp igen med en användarpilot i UAE som ska gå på 5 center med 90 patienter över 3 månader. Det är parallellt medan vi håller på liksom att förbereda allting nu. Så det finns intresse utifrån samhället och från både sjukvården men även från ministerienivå på de här sakerna. Och med det är jag klar. Tackar. Alltså, stämmer det att 50% av diabetespatienterna slarvar eller missköter sin behandling? Det här är alltså siffror som säger folk som har kroniska sjukdomar. Mm. Och det är Världshälsoorganisationen som har gjort en sammanställd studie. Så det stämmer, ja. Okay. Det är till med. Men vad får det för konsekvenser då? Blir de sjukare av det eller är det inte så noga? Vad spelar det för roll egentligen? Det är ett jätteproblem. Eftersom jag inte är följsam så kommer min diabetes eskalera. Så i början så kanske det mer handlar om att jag måste lägga om min livsstil. Det är kanske bara kost och motionsberoende. Jag vill gå kanske lite ner i vikt. Där det sen går vidare och säger så nej, nu behöver du ta medicinera, alltså piller egentligen, om man tar ett piller om dagen. Och sen går man vidare där man behöver ta insulin och så ökande insulindoser. Därför det är det alltså insulinproduktionen som, eller mottagligheten för insulinet i kroppen blir sämre och sämre hela tiden. Hela vägen bort då, sköter jag inte om det här, sen då kommer jag få organsvikt.
Hur kommer ni sälja in det här? Kommer ni kunna säga att vi räddar liv, vi sparar kostnader, eller varför ska för det här är ju inte privatpersoner som ska betala det här, utan det ska ju vara statligt finansierade investeringar. Vad kommer att vara din bästa säljpitch då? Varför ska de köpa det här? Och sen ska du få tala om ungefär hur mycket det kostar också. Ja, det är många frågor nu. Det är en mycket komplicerad fråga. Det har helt att göra med vilket land du sitter, vem du diskuterar med och vilket perspektiv. Vad är liksom huvudanledningen till att de ska köpa det här? Huvudanledningen är följsamheten i den här. Huvudanledningen är den datan om insikterna kan göra. De insikterna kommer hjälpa sjukvårdssystemen att kunna att få en effektivare vård. Men är sjukvården redo för det här? För det låter just det här, du pratar mycket om de här insikterna, att det handlar om att förstå vad som påverkar patientens hälsa. Men är de redo för att få massa input? Man kan inte ens mejla eller ringa sin läkare idag. Har de möjlighet att ta emot all den här data som kommer flöda in då och hantera den? Ja, det finns intresset idag. Det är stort. När vi är ute och pratar, det fanns bilder där, alla de här var läkare. När jag sitter i de här mötena och diskuterar, de lutar sig framåt i de här som säger, det här är jätteintressant. Hur ska du kunna angripa det här? Samtidigt är det så att det är inte så att ett helt land kommer ställa om till den här, utan det är just den här Centers of Excellence. Hitta de personerna, och de är många. Mm. De personerna som säger, vi måste ha en förändring i den här, och det jag behöver är datan, för det är datan som saknas för mig. Okej. Och det säger de sjukhusen. Men vad säger politikerna då? För vi har fått en fråga från publiken här. Hur får man, eller hur kommer ni få politikerna att vilja ta de här kostnaderna och så snart som möjligt göra det utan från er eller något annat system för att slippa kostnader längre fram? Vi vet ju att politiker gillar ju inte oss, och det beror lite på var i valcykeln man ligger, men vad tror du om deras vilja att investera i det här? Det finns ju länder och dialoger som vi för på de här, i Mellanöstern exempelvis, men även i Indonesien, där man ser att man har en tickande bomb. Gör vi ingenting åt det här så kommer vi ha en ökning med komplikationskostnader de närmaste åren som är enorma. Där man är beredd att titta in vad behöver vi göra. Hur ska det var där jag menar lite grann hur ni pitchar. Liksom, kommer ni kunna säga att ni kan räkna hem det här på si och så lång tid? Eller vad finns det för möjligheter där? Nu är det så här att jag får inte göra påståenden som jag inte har. Alltså, jag kan inte göra en claim som jag inte har kliniska studier för, utan jag säger ambitionen att göra det och göra det tillsammans, och därför genomför vi de här studierna bland annat, och det är oerhört viktigt att ha de här studierna som vi gör med partners då i den här och med de här Centers of Excellence för att se liksom effektiviteten av det här och just göra de här mätningarna och gå in och mäta liksom hur mycket man får ner olika blodglukosvärden över tiden och time and range. Och det är jättekomplext hälsoekonomi runt omkring det här. Ja, men det kan jag förstå. Ni har ju sålt av era aktier i dotterbolaget Camanio för 65 miljoner. Nu ska ni sälja även Nektarin. Hur går det? Vi har pågående dialoger. Det är fortfarande en strategi från styrelsen som man tog då i november 2021. Att fokusera på eller prioritera försäljningen av Nektarin framför andra alternativa. Så när kommer det att bli ungefär? Dialoger pågår. Så fort det kommer ut någonting så kommer vi meddela det. 65 miljoner fick ni för förra dotterbolaget. Ni sålde av i december tror jag det var. Så pengarna rullar in här nu. Man hör, ni gjorde en företrädesemission. Den tog in 100 miljoner. Ni har två optionsprogram som kommer att kicka in i sommar och nästa sommar. Hur ser du på den finansiella situationen? För ni gör väl av med en hel del pengar också antar jag. Alltså dels att vi avyttrade våra dotterbolag har att göra för att vi ska renodla vår verksamhet och fokusera på det vi ska göra, det vill säga Bright och kroniska sjukdomar och diabetes först och främst. När vi gick ut också har det också varit en för att just minska vår kostnadsmassa. Och vi gick ut där vi sa att vi ska minska vår burn rate med uppåt 50%, och vi ligger ganska bra i plan med den och jobbar kontinuerligt vidare med det. Det viktiga för oss nu har vi kommit så pass långt att vi är i lanseringsögonblicken, liksom att komma ut på de här marknaderna, bygga upp de här markets of excellence och få den acceptans. För tidigare har det varit visionärt prat ute, där fanns ett intresse, men nu kommer vi de facto. Vi ligger så nära, snubblande nära nu och säger så, nu provar vi då. Just det. Och nu blir ju du också, kan ju ha ännu lite mer pondus tror jag, för du har varit TF ett bra tag, nu ska du bli permanentad vd från i sommar, eller hur? Just det, precis.
Och ja. Vad tror du, kommer det påverka bolaget på något sätt? Det, kanske marknaden blir lite mer trygg i alla fall. Aktiemarknaden ja. Kanske blir mer trygg, det är möjligt. Mm. För bolaget spelar det mindre roll eftersom mm. bolaget är trygg. Vi har jobbat mycket med teamet internt och bygger transparens och det ledarskapet som vi utövar gemensamt i ledningsgruppen, att bygga en riskvillighet också i organisationen mm. och det är mycket spännande. Jag är en del i maskineriet, jag är inte lösningen, jag kanske är en del av katalysatorn okay. men det är teamet som sådan som är viktigt. Det var ju ett väldigt fint sätt att avsluta på, och teamet ja. Är viktigast för nu är tiden, vi har till och med dragit över lite grann, men bara sista frågan, äger du aktier i bolaget? Jag äger aktier, ja. Jag gick bra. In ja. Det räcker med det svaret. Bra, tusen tack. Tack så hemskt mycket för din tid. Lycka till på alla era spännande marknader. Jättebra. Tack, där fick vi en jätteintressant inblick i den digitala diabetes-